Hejsan! Nu är det dags för Mission Inspiration, januari 2018, årets första mission. På det första steget skulle vi limma ner fyrkanter eller rektanglar av papper eller kard, stod där. Så jag tänkte kardstock. Och papper är ju detta här fastän det är etikett och det är ett mönsterpapper och sådär. Det jag hade problem med, det var nämligen färgerna. Det skulle vara oliv och blush och aqua. Och det är ju inte precis de här, jag har ju inte så många sådana här glada färger precis. Men jag tänkte jag kör på så nära tonerna som möjligt, fast ändå på mitt vis. För färgerna är ju egentligen bara rekommendation om man vill. Så jag tänkte jag börjar med detta här och så fortsätter jag med stegen och så får vi väl se vad det blir av det. Då börjar jag. Thank you.
Då är min första mission avklarad för 2018. Och som ni ser så gick det ju inte riktigt som jag hade tänkt mig. Jag gillade inte alls det här med stencilerna och pennan. Jag tror hade jag valt en annan stencil så kanske det hade blivit snyggt. Och om den vita pennan hade fungerat på Gessum så hade det också varit snyggare. Det var så jag tänkte. Men man lär sig mycket av att rädda sidor också. Det var ju ett steg där man skulle sätta ner rivna papper, bokpapper eller musik var det också. Så jag tog mitt tyska lexikon och rev tillräckligt stora bitar för att dölja det och så satte jag lite till. Så jag är väl hyfsat nöjd i alla fall. Och dare to spread your wings. Det är väl ungefär det jag tänkte göra under 2018. Utforska, lära mig nytt med kreativa saker. Och detta var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!